Sådär, välkomna att ta plats. Ni som inte har tagit er en smörgås eller lite kaffe kan göra det och hitta en plats. Och för er som inte hittar en plats så finns det ståbord här längre in i lokalen. Välkomna hit till Stockholms Handelskammare. Jag heter Fredrik Torehammar. Och just när en av världens största virusattacker går över världen. Massa brittiska sjukhus förra veckan. Just nu kinesiska flygplatser stängs ner på grund av den här ransomware-attacken. Nu ska vi prata om möjligheterna med digitalisering och smarta städer. Så har vi tänkt oss upplägget idag. Och lägligt nog så skriver också civilminister Ardalan Shekarabi på DN Debatt idag om att regeringen vill snabba på arbetet med att tillgängliggöra öppna data. En fråga där Sverige var tidigt ute men efter ett tag har halkat efter. Så det tycker vi är bra. Men en fråga är fortfarande obesvarad. Varför ska Stockholms Handelskammare göra ett seminarium om digitalisering och smarta städer? Det pågår säkert 4-5 sådana seminarier med det temat här idag runt om i Stockholm. Och svaren är 3. Det första är att våra medlemsföretag är de som till stora delar faktiskt utför digitaliseringen på olika sätt genom handgripligt arbete. Den andra anledningen är att vi har ofta en bild i Stockholm och Sverige av att vi ligger väldigt långt framme, även globalt sett. Vi hoppas att det är så, men vi skulle gärna vilja trycktesta det där lite grann och se om det är så där på riktigt så att vi kan verifiera eller förkasta det och i sådana fall komma fram med någon ytterligare handlingsplan. Och den tredje anledningen är att många mötesplatser som handlar om digitalisering är oerhört intressanta men väldigt framtidsinriktade. Det är uppkopplade kläder och det är nästan flygande människor och sådär. Alltihop är superbra och superintressant men det är inte riktigt här och nu. Så därför så har jag bett alla här idag som ska tala, vilket är ett ganska stort gäng, att fokusera på vad händer, vad skulle kunna hända givet dagens teknik eller i en mycket nära framtid. Så vi betalar med de allra mest visionära idéerna och får i gengäld lite mer konkretion. Vi på Handelskammaren talar gärna om oss själva som näringslivets borgmästare i Stockholm. Och då hoppas vi att den riktiga borgmästaren inte blir sur. Hon heter Karin Wanngård och du är välkommen upp på scenen här. Tack så mycket för den presentationen. Tack så mycket. Tack. Du har ju en officiell titel som är finansborgarråd, men vi tycker att det är mycket roligare att säga borgmästare. Är det okej med dig? Det är helt okej, och det är helt okej med flera som vill göra anspråk, även om det bara finns en riktig borgmästare kanske. Men det finns Nightmare, det finns näringslivets borgmästare och allting. Ni klubbade för ett tag sedan en strategi för Stockholm som smart och uppkopplad stad. Ni har också tillsammans med ett antal flera stora företag startat ett projekt som heter Digital Demo Stockholm, som handlar om att utveckla tjänster för medborgarna. Jag anar att du kommer att prata lite om de två sakerna, så varsågod. Ja, helt riktigt, eftersom man får ganska tydliga input vad man ska prata om när man blir inbjuden hit. Och det är jättebra. Det är jättebra så att man vet att publiken har ungefär samma förväntningar som förhoppningsvis panelen sen levererar. Jättekul att vara här. Jättebra att ni har de här lunchmötena. Och det ska bli jättespännande att få prata om vad Stockholms stad gör när det gäller digitaliseringen. Och sen också, jag är väldigt spänd på att höra resten av panelen för också att möta de utmaningarna som finns. Stockholm har ju ett högt uppsatt mål. Vi ska bli världens smartaste stad när det gäller digitalisering. Vi vill ligga i framkant. Vi gör det som vi kan och förhoppningsvis fattar rätt beslut för att befinna oss i framkant. Och den tekniska utvecklingen är ju naturligtvis A och O, men det handlar ju också om medborgarnas möjlighet att komma i kontakt med tekniken. För det räcker inte med att det är bra innovatörer, bra företag som producerar tekniken om sen inte medborgarna kommer i kontakt med den. Och det får man inte glömma när man står en dag som denna, att det här att vi hade hem-PC som idag känns som
väldigt länge sedan. Men vi hade det som var ett sätt för att väldigt, väldigt många, framförallt ungdomar, barn och unga, kom i kontakt med en datamiljö som idag är självklart i stort sett. Att man har en dator hemma i familjen är ju ett sätt att så många som möjligt kommer i kontakt med tekniken. Sen har ju Stockholm någonting som är väldigt unikt, och det är ju att vi har Stokab, alltså Stockholms kabelaktiebolag som det står för, men alltså fibernätet som vi gräver ner i Stockholm, och som gör att över 95% av företagen är uppkopplade på fiber, om man så vill, och naturligtvis många, många privatpersoner är uppkopplade på fiber, vilket möjliggör arbeta hemma, lokalisering av kontor. Det möjliggör otroligt mycket när man kan ha en hög hastighet på fiber. Och då kan man ju tro så här i efterhand att det var kloka politiker som fattade beslut om detta för 20 år. Det är klart att det var kloka politiker som fattade beslut om Stokab, men det är också väldigt mycket annat som handlade om att Stokab faktiskt bildades. Och det är unikt i världen att vi har ett fritt, öppet, alltså fiber, där då leverantörerna levererar sina tjänster. Och om man jämför bara med vårt grannland Köpenhamn, är djupt avundsjuka, eller Köpenhamn i Danmark, är djupt avundsjuka som inte äger sitt fiber. Det är bara 20% av företagen är uppkopplade på fiber. Så det är klart att grunden i infrastrukturen är oerhört viktig när vi pratar om de här frågorna. Du tog ju själv upp Ardalans artikel idag. Man kan nästan tro att den dagen till ära kom i och med att Handelskammaren har detta lunchseminarium. Men det handlar ju om öppen data och tillgängligheten till öppen data. Det är någonting som Stockholm har arbetat med sedan 2011 och ligger i framkant om man jämför med andra kommuner i Sverige. Och där vi har en väldigt, väldigt hög ambition att just tillgängliggöra öppen data. Och det som vi skulle vilja än mer, det är ju någon form av standardisering. För att när vi tillgängliggör datan så kanske företagen säger, ja men det här kan inte vi använda för det borde ha samlats in på det här sättet. Och där måste vi ju hitta framkomliga vägar så att vi faktiskt kan dels öppna upp data men också använda det ordentligt för den utvecklingen som vi vill se. Sen är ju nyckeln till framgång i Sverige och Stockholm, det är ju samarbete mellan näringsliv och staden och politiken, och det är ju det som gör att vi hela tiden kan ligga i framkant, och vi har ju väl etablerade samarbeten. Vi har bland annat det som du var inne på om Digital Demo Stockholm, och det är ett samarbete som vi började för några år sedan, och det handlar om att staden, Stockholms läns landsting, Kungliga Tekniska Högskolan, Ericsson, ABB, Scania, Skanska, Vattenfall samarbetar kring att staden ihop med landstinget levererar problemen som vi har, för dem ser vi. Vi har jättemycket utmaningar som vi måste lösa. Företagen ser ju, det här kanske är någonting vi kan skapa något väldigt bra och sälja. Dels till staden naturligtvis, men också gångbart på den internationella marknaden. Och så handlar det med KTH då, med forskning och deras professurer som är med i detta arbete. Och det handlar om projekt som smarta lösningar. Alltså det kan handla om trafiklösningar så att ambulansen kommer fram ordentligt. Det handlar om... Vi ska också öppna en techgård, en fritidsgård för våra ungdomar för att vi vill att de ska komma i kontakt med teknikbolag för att förhoppningsvis söka sig inom den yrkeskåren i framkant. Men det handlar också om sådana saker som vi redan har på plats, exempelvis smarta papperskorgar där de själva signalerar att de är fulla, och det kan man ju tycka är en sån liten del i sammanhanget, men det underlättar när det gäller transporterna, jättebra för miljön. Det underlättar att de facto papperskorgarna blir tömda när de är fulla, och då kan vi arbeta på ett mer effektivt sätt.
Det är klart att vi har utmaningar på det här och gemensamma standarder var jag inne på. Hur vi samlar in data så att vi tillgängliggör det. Men också att vi arbetar på ett internationellt gångbart sätt. Att inte jag som borgmästare eller vi som Stockholms stad alltid vill ha våra speciallösningar, utan att de lösningarna som kommer fram, även om man vrider och vänder på systemen, så handlar det om att de ska vara internationellt gångbara för företagen. Och där måste vi också hitta varandra så att det inte bara blir speciallösningar och så blir uppgraderingar eller någonting jättedyrt och så går man inte vidare i utvecklingen utan man stannar av. Vi behöver naturligtvis förändra lagstiftning. Jag vet inte, många läste väl förhoppningsvis Ardalan idén idag, men det var ju också en liten notis när det handlar om de här förarlösa bussarna, att de inte blir storskalig verksamhet i Kista då, och att det är stopp på myndigheterna. Och det där är ju jätteolyckligt att när det tas fram lösningar, vi testar förarlösa bussar i Kista och nu vill man gå igång med stor skala, då blir det såna här problem som att nej, för att kunna registrera en buss så måste den ha backspeglar. Det är liksom, annars går det inte att registrera en buss i Sverige. Bara så att ni vet det. Och de här förarlösa bussarna har inga backspeglar. Och det är ju klart att man kan skratta lite. Men det blir ju lite löjligt att tekniken går så fort fram och det finns lösningar. Och där hinner ju inte lagstiftningen med. Och där måste man ju också kunna arbeta lite fortare naturligtvis. För jag hoppas verkligen att dessa förarlösa bussar är alldeles strax uppe och rullar. När det handlar om samarbetet med näringslivet så har vi ett gott samarbete. Framförallt med Stockholms Handelskammare naturligtvis, men också med företag som är etablerade i Stockholm. Då, internationella bolag också. Men det som vi skulle kunna arbeta mer med, det handlar ju om de innovationer, att man använder Stockholm som en testbädd. Och det gör vi ju väldigt mycket i Kista. Använder den informationen som vi har, men ihop med att hitta testbäddslösningar. Och där är ju staden oerhört öppen och försöker hitta lösningar så att ni kan använda Stockholm och stockholmarna som testbädd. För stockholmarna är ju väldigt på ny teknik och vill anamma ny teknik. Och då kan man faktiskt använda dem också för utvecklingen. Ja, när det kommer till pengar så satsar staden en halv miljard på projekt som kommer att förbättra stadens verksamhet med hjälp av digitalisering under 2 år, alltså 2017 och 2018. Jag har ju en jätteduktig IT-chef på plats, Ann Helenius, som driver detta med järnhand och in i alla detaljer. Men mitt tydligaste medskick idag, det är ju att vi vill arbeta ännu hårdare för att vi hela tiden ska ligga i framkant, och det gör vi tillsammans. Tack för ordet. Tack så mycket. Du bestämmer ju mycket, men du bestämmer inte allt. Men då har du ju den lyckliga situationen att dina partikamrater sitter också i regeringsställning just nu. Om du får önska dig saker av regeringskansliet lite fritt så här på måndagslunchen, vad skulle du önska dig då som behövs för att förbättra Stockholm ytterligare? Ja, det finns väl mycket att önska naturligtvis. Dels så är det ju en väldigt skillnad. Jag sitter i en majoritetssituation i Stockholm, och det är klart att det underlättar min vardag mot att sitta i en minoritetsregering. Men det är ju klart att landets regering är ansvarig för hela Sverige, att hela Sverige ska växa. Jag är ju ansvarig för att Stockholm ska växa. Och det är ju klart att där kan vi väl ibland ha olika uppfattningar. Men någonting som regeringen i dagarna väldigt mycket driver på, det är ju lokaliseringen av EMA i Stockholm. European Medical Agency, som alltså ska flytta från London och England av förklarliga skäl med anledning av Brexit. Och det skulle ju innebära 800 arbetsplatser, väldigt många konsulter. Och där har regeringen fattat
beslut om att den ska ligga i Stockholm. Stockholm-Uppsala-regionen ska jag säga, ursäkta, Solna. Det är ju bra. Lite ute efter, det är någonting som du skulle vilja att regeringen gör eller fattar beslut om, men som de inte gör. Nej, men det är ju pådrivningen av näringslivsfrågorna som vi hela tiden puttar på regeringen. Det måste vi fortsätta att göra. För där är de lite tröga. Men alltså, tröga, du vill ju att jag ska säga det, men jag, som jag sa innan, det är skillnad att sitta i minoritetsregeringen än att sitta i en stark majoritet i Stockholms stadshus. Det är klart att vi är snabbare i många frågor. Stort tack, Karin Wanngård. Du kan få en applåd till. Tack. Ett av de områden där digitaliseringen kanske på kort sikt har den allra största betydelsen gäller transporter. Och Sampo Hietanen har flugit hit idag ifrån Helsingfors. Du kommer att tala engelska, men jag vet att du förstår svenska alldeles utmärkt, så att jag kommer fortsätta prata svenska. Du leder ett företag som heter Mobility as a Service, som har en väldigt intressant app som alternativ till bil, skulle man kunna säga. Välkommen hit. Tackar. Och varsågod. Får vi igång din presentation här också? Si. Yeah, I will take this in English. Probably easier for me, harder for you, but maybe you'll listen more. My name is Sampo Hietanen. I'm the guy you can blame for this concept, mobility as a service, which means that I've been dumb enough to talk about it for over 11 years. But for the last couple of years, I've been actually able to do it for real. And it's actually about a few things. First of all, it's about digitalization, but it comes down to just two items. One of them is what I'd like to make as a claim is, when you think of digitalization in transport, think of what happened in telecom. For us Nordics, that's pretty easy. Think of what happened in the industry from 80s to where we are now, and think of the opportunities. Because the claim that I have is that it's quite similar. Actually, it's almost exactly the same, with just minor tweaks in it. Secondly, the biggest question, and another one, if there are economists here, try to claim back, but I've done this over 1,000 times and nobody's been able to contradict yet, pretty bad, is that I would argue that the biggest question for economic growth for the next decades is quite simple. And now you can think of just about yourself, just only yourself. What would I have to promise to you that you would give up your car? That's it. If I could come up with a promise that would be big enough for that, there's quite a lot of potential. Just those few questions have been actually quite nicely keeping me, Finland, our company in all kinds of media, almost everywhere. I think we counted about 2,000 different things from USA Today's to economists saying that, look, here from Nordics, they're going to do something much bigger than the Ubers and so on, because they've got the actual solution to crack the big markets in that one. And in a way, if you think of it, if I gave you a similar subscription, just like you buy your mobile subscription, unlimited SMS, this megabytes of, this is the speed that you need, and if I would be able to give you, say, don't you worry about how do I get there, but I promise I'll get you there. Because that is the whole idea. If you think of it, why do you have that car? I'm a father of four, but we still don't use the car that much. And the reason is because it's an insurance. It's a really, really expensive insurance, but we all have enough money to actually do that. For Stockholm people, you wouldn't really need it. And when I talk to people in Helsinki, they say, yeah, I have it. And we in the Nordics, we have the same always. Yeah, because I need to go to my summer house. You do that approximately 5 times a year. It's a pretty, pretty, pretty expensive insurance that you have. But no one else promises you a service level agreement. No one else gives you the idea that, look, it's not about taking you from A to B. It's much more about taking care of all your A's and all your B's and making sure that I say, look, wherever you want to go, anytime, I'll fix it. I'll fix it even with a promise that within 15 minutes you're underway. And that takes all of the other modes. Why it's a big thing, we have Telia here. You know that the term ARPU, definitely. The amount of money that we have every month for this whole business. Look, for mobility, for transport, we all have 10 times the same amount.
So there is a bit of a difference when this is now digitalized and disrupted transportation or mobility market. It's 10 times as big as the whole mobile sector. So just imagine the potential if you are the first mover, if the market starts from here, from the Nordics, and we're the ones actually pushing this to the rest of the world. Why I claim that this is the biggest question for economic growth has to do with productivity. It doesn't come from bankers, the growth of economies. It comes from innovation through technology. And the potential of this, 85% of this market, of that ARPU, lies with a private car that is used about 4% of the time. So you can imagine someone will crack this formula, for sure. But it doesn't happen if you do not provide the individuals with the same freedom of mobility, with the same dream that Henry Ford gave to people. Look, you can go anywhere. Of course, I'm a father of four, so I never go, but I could. When I look at the car, it's there. I could go golfing one day. Yeah, you know, I'm really happy being here, not at home at the moment. Now, here comes the tricky part. The whole thing means we're lacking this one business area here. In the 80s, none of us had our personal mobile operators. Now we all do. You don't have a mobility operator until we come along and become a mobility operator. So we have to take care of a complete set of mobility for that month. Not saying that, sorry, I didn't do that. Or like anything else says, outside of that car says, look, catch me if you can, here's the timetable. Yeah, if you're not there, sorry, we can't fix it. And we need the access to everything if we are to be a mobility operator. And this is where it's a bit different. We cannot control the whole value chain. I cannot come to Stockholm and say, I will do the public transport and I will do the taxis myself. It doesn't happen that way. We need to have all of those as pieces of this complete set. Otherwise, there's nothing. And that's sometimes hard. Although, in the Nordics, we're used to this roaming. We've done this before. We can actually do it again. I wanted to show you something. We've tried this now for some while. We became live in October in Helsinki. We're starting in a month's time in UK, first in Birmingham, then probably London, Manchester, and the others. September, we're starting in Amsterdam. Hopefully in December here in Stockholm, or even before. It takes a bit of willingness from the ecosystem to get going. It's sometimes that's the hardest part. But this is what happened with the first users. Their modal split was before they started having a mobility operator was 48% public transport, and it jumped straight away to 60 and then was moving on to 74 all the time. And now, of course, everyone else in the transportation scene, they think that, oh my God, but this is all about public transport. But of course, you unleash the money from the car. So if we use in euros, and allow me, and while it's still there, I like to use that euros before they break up everything and then we go back to Marca. They use also taxis in euros, roughly about 100 euros more per user every month. The same applies to car share and all of this, because of course 85% is untapped. And if you can get the same money, and this is the business case quite easily, same money out of them, but just use all the other most, that's it. Why would a city do this? Well, first of all, you don't have to pay for everything like you're used to. We take care of this. This is making this into a B2C market, which means that the likes of us actually take on the investments. But all it takes is a bit of mind shift change from not being the provider into being the enabler of these markets. And that does take a bit of time, does take a bit of openness and all of these issues to happen. Maybe just a bit of rivalry, that's always good. I like the vision that Helsinki has as the last thing, that by 2025, wouldn't it be fair? Because now the service level, if you're somewhere there, is not something that you cannot live a perfectly good life without owning that car. You don't have the same service level without it. Wouldn't it be great to give that to people and without even the city being the provider of it? That's it in short. Thank you so much. Please stay and have a round of applause, please. Hur kommer det sig att det är Finland som introducerar, eller ett finskt företag som introducerar en sån här tjänst som kombinerar kollektivtrafik, taxi, hyrbil och inte ett svenskt företag?
Sometimes it's like, of course I would love to say it's about me, but I think that the it's not. The ecosystem has been building quite a long time. And to be quite honest, I thank the stagnating economy, because this is just my opinion. This mobility as a service has been at the core of Finnish transport policy from the ministry from 2011. And why it's in the government program, and now I'm not a politician, but I would argue that it's probably there because they want to find the new Nokias. And this is a good chance, and they say, they jumped on this one. You see Telia people, it takes about 2 minutes for them to understand that, yeah, this is a big thing, we should be doing something. And the ecosystem has been building on for long. Tack och välkommen tillbaka senare. Ja, den här tjänsten handlar ju mest om persontransporter, men här i regionen har vi ju faktiskt ett enormt företag som främst ägnar sig åt transporter av gods, så det är Scania. Alltså Johan Palmqvist, du är varmt välkommen hit. Här. Ska vi se om vi får igång din presentation. Du jobbar på något som heter Scania Sustainable Cities, heter det så? Det stämmer bra, City Solutions, yes. Vad gör ni? Vi tar fram hållbara stadslösningar för det du just sa. Vi behöver flytta på tre saker när städerna växer. Det är sopor. Och sopor, folk och gods. Och saker, precis. Varsågod. Ja, tack. Fredrik bad mig att ta en här och nu approach. Men jag vill bara påpeka att vi har faktiskt samåkt sedan 1910. Den här är faktiskt ett hållfasthetstest från chassutvecklingen. Men jag tyckte den passade bra ändå. Jag tänkte ta så här, Stockholm och Södertälje ligger väldigt nära, men vi är 12 000 personer som jobbar på Scania Södertälje. Därför ser vår parkering oftast ut så här, speciellt om man kommer efter 8:30 någonstans där. Jag vet inte hur ni jobbar eller om ni kör bil till jobbet, men det här innebär ju ett, stress till mötet. Två, ska jag leta lite extra för en parkering eller alternativt komma i tid och så vidare. Och det här är ju också att det är 8 000 personer av 12 000 som kör bil till jobbet i Södertälje. Och det är ju förstås man är inte så produktiv bakom ratten. Men det hade man kunnat vara på ett tåg eller i en buss. Och en story, det här hände faktiskt mig förra veckan när jag skulle lämna tillbaka min personalbil. Jag bara säga, det här kan också hända. Då tog man det där beslutet, det är alltså en böter utfärdad av Securitas. Fortfarande inte en riktig böter för det är på området. Så att det är en liten halvsnäll böter så hälften går till välgörenhet. Men ändå irriterande. Så jag vill bara säga, det är ingen trafikfara här. Nej, men alltså att många tar ju även bilen till jobbet för att ta sig mellan byggnaderna. Har man ett möte, vi sträcker ju, det är nästan en och en halv mil mellan de längst byggnaderna längst ifrån varandra. Har man ett möte kors och tvärs, då blir det även att folk tar bilen till jobbet bara för att kunna ta sig runt. Och det tycker vi inte är bra. Så då har vi tittat på vad vi faktiskt kan göra oss. Och då har vi ju faktiskt ett sånt här transportekosystem. Bestående av alla de här transportmodaliteterna. Där vi har en buss som vi kallar för rundtursbuss. Ska vi se om vi har en laser. Men det är ju själva verket en shuttle på linje trafik med tidtabell. Vi har en taxi som vi kallar komfort. Eller komfort beroende på use case. Vi vet inte riktigt, det passar för båda. Vi har något som vi kallar för en jobbexpress, vilket är en pendlarbuss som tar sig då till och från Stockholm. Det är Stockholm och Liljeholmen för att vi måste vara konkurrenskraftiga som arbetsgivare och få dit rätt kompetens. Och att folk ska vilja jobba och åka den här extra biten till jobbet. Och så likaså SL med bussar och tåg. Och vi har även cyklar. Så då tänkte vi, precis som Sampo har berättat, det handlar ju om det här ekosystemet. Och ute i världen eller i Stockholm så är det ju privata spelare i varje hörn. Men eftersom att vi faktiskt äger alla de här delarna nu så ska vi titta vad som händer och se vad vi kan hjälpa till. Och det gör vi i ett forskningsprojekt tillsammans med KTH och ett företag som heter Verdikt. För att ett stort tröskel för att det här ska ta fart i någon högre utsträckning är just vad händer med affärsmodellerna. Hur ser kostnad men också riskfördelningen ut? Stannar tåget om man ska kunna upprätthålla sitt löfte mot slutkunden? Måste då det här taxibolaget ha 10, 15, 20 bilar i beredskap och vad händer då med intäktsfördelningen? Precis den typen av frågor kan vi svara på och det kör vi igång här nu från 1 juni i Södertälje med målet att öka resandet de här 8000. Fler ska ställa bilen hemma men också ställa bilen på området som också är viktigt. Och det simulerar ju, om vi tar ekosystemet i stort, precis som Sampo visade, vi har ett antal privata aktörer som opererar på en infrastruktur, en plattform emellan. Här har vi end users men det kan ju också vara företag, så vi tar corporate mobility
vinkeln i det här. Om vi kan hjälpa oss själva med att förbättra det här, få fler folk att åka till jobbet utan bil men också på området, då kan vi erbjuda det samma medicin till många andra i Sverige eller internationellt. Och flöden, det är något som vi faktiskt kan och är väldigt duktiga på. Prata produktion. Och här är ju produktion och flytta av enheter istället. Sista bilden egentligen apropå frågan om Scania Sustainable City Solutions. Vi har ju ett behov konceptuell med en framtida stad, men i takt med urbaniseringen som ökar så måste vi flytta på gods, alltså saker, folk och även sopor. Så att vi vill gärna ta en bredare vinkel på mobilitetsbegreppet också. Nu pratar vi mobility of people, men det är ju till slut också varor och gods. Så kan vi få ihop det här till ett verkligt, vad ska vi kalla det då? Transport as a service i någon form, eller det är ju mobilitet det handlar om. Nu säger jag inte att jag ska samåka med en säck kompost eller så, men det har att göra med till exempel kollektivtrafik är ju dimensionerad efter peak hours morgon och kväll när folk ska till och från jobbet. Men vad gör de fordonen resten av dagen? Kanske man kan kombinera med smart teknologi eller produktutveckling att göra någonting annat. Precis som i vår lilla skala, de här bussarna som snurrar runt på området kan ju förstås hämta någon som bor i Järna eller Gnesta eller Nykvarn också. Om vi ser. Så vi ser vad kan vi göra här och så hur kan vi skala upp det brett. Det är så vi jobbar. Och för att skicka med en fråga här, det som vi skulle, eller en önskan, det är just det här. Vi pratade om autonoma fordon och en sån enkel sak som backspeglar. Kanske man kan ha en sugekoppslösning och sätta fast den där temporärt. Men den typen, vi ser gärna fler dispenser och underlätta för att tekniken finns ju där. Men det handlar ju om att visa att människor ska bli vana med att se en autonom buss till exempel snurra omkring. Så kan vi få till fler dispenser liknande Kista och det som vi gör i Södertälje. Men också ta ett systemperspektiv även när man bygger byggnader. Till exempel stadsplanering, kommersiell fastighet. Att man redan där tänker till, okej, hur ska vi förse den här med varor? Jo, men vi kanske kan ha en smart samlastningscentral här i underbyggnaden. Eller busstationer under mark. Och så kan vi frigöra plats för cyklister och fotgängare. Den typen av tänk. Tack så mycket. Tack Johan. Ni ägs ju av en stor tysk bilkoncern som bara spottar ur sig bilar varje dag. Vad säger de om att du håller på att hitta på massa sätt för att man ska åka mindre bil? Nej, men de tycker ju bra, för att om du tittar på den här så ser jag som den stora styrkan är ju att vi faktiskt kan erbjuda någonting förutom våra lastbilar och bussar i varje hörn tack vare Volkswagen-familjen. Det vill säga att vi har en konceptbil som heter Cedric, en autonom liten podd som kan lösa verkligen last mile. Då tänker vi att tack vare det och även elektrifierade fordon på de andra var det lider. Koppla ihop det till en lösning så väljer vi att se det som att vi hjälper dem här istället. Och säljer fordon på ett sätt vi inte har gjort förut. Tack och välkommen upp senare. Infrastruktur har vi pratat om nu. Men infrastruktur är ju också digital infrastruktur. Telia är ett exempel på företag som ägnar sig åt det. Välkommen Magnus Leonhardt, strategichef på Telia. Har höga ambitioner, jag förstått. Stockholm och Tallinn ska få några av världens två första 5G-nät. Stämmer bra. Om det funkar. Klart. Hoppas vi. Nej, men i allt det vi har pratat om hittills så är ju förstås mobil och mobilnäten av väldigt stor betydelse. Så att varsågod. Tack så hemskt mycket. Som sagt, Magnus Leonhardt heter jag, strategichef på Telia i Sverige. Ja, de flesta känner väl till Telia, vad vi håller på med. Vi är under en väldigt stark förändringsresa. Vi har insett tillsammans med våra kunder att det vi producerar varje dag kommer bli väldigt mycket viktigare för Sverige. Tillgång till information, tillgång till bra access, tillgång till bra infrastruktur framåt. Och det vi är kända för det är att vi bygger väldigt mycket infrastruktur. Vi bygger fiber, vi bygger 4G, vi bygger ID och säkra lösningar. Vi bygger nya typer av kommunikationslösningar och vi bygger analyslösningar där vi ska analysera dataflöden och vi bygger 5G-lösningar framåt. Alla de här områdena är fantastiskt viktiga för oss som nation. Att vi ska vara konkurrenskraftiga, både i städer och i landsbygd. Vi bygger infrastruktur där folk bor, där företag verkar, men också där man är lite mindre sällan. Och det är jätteviktigt för oss. Det vi också har insett det är att vi behöver flytta oss närmare våra kunder och våra kunders faktiska behov och värdeskapande. Så vi har under några år börjat samverka mycket mer närmare kunderna och har en rad olika projekt på gång. Och de jag tänkte belysa lite grann här idag har just att göra med smart stad och hur vi tillsammans kan bli smartare.
Så vi har en hel del kunder just inom resa och transport där vi kopplar upp bussar, bilar, tåg för att optimera hur man driftar de här typerna av lösningar, men också för att kunna hitta sambanden här. För det vi vet är att den som reser med tåg gör inte det bara med tåget, utan man vill ha något mer. Man vill ha en taxi eller man vill ha en buss eller man vill ha något annat i anslutning till det. Så det vi ser framåt det är att just ekosystemet runt transport blir väldigt, väldigt viktigt, precis som vi var inne på här tidigare då. Och då tror vi att vi som en nationell spelare kan spela väldigt stor roll i hur de här ekosystemen byggs upp. Så att vi kan säkerställa att en individ har ett enkelt transportmedel. För det är ju enkelheten som kommer behöva vara i centrum för oss alla här i rummet. Vi kommer inte välja alternativ som är knepiga. Vi kommer välja sånt som är enkelt för oss i vardagen. Annars kommer vi inte sluta åka bil. Det nya ska vara enklare än det gamla. Vi engagerar oss också väldigt mycket i andra typer av infrastrukturer som energi. Vi jobbar mycket med Mälarenergi till exempel. För att säkerställa att vi kan tillsammans med Mälarenergi koppla upp deras typer av infrastrukturer. För att göra den infrastrukturen smartare. Så att vi kan få till oss smartare el framåt. Så att vi kan få till oss smartare avloppslösningar och smartare distributionslösningar. I en stad eller i en förort eller i en landsdel. Det här är tidiga engagemang och vi lär oss otroligt mycket. Och det är precis det handlar om just nu, att lära sig vad som faktiskt skapar värde baserat på den infrastrukturen vi bygger. Det är användandet av infrastrukturen som är viktig för oss, alla här i rummet och oss som nation och städer. Vi engagerar oss också väldigt mycket i e-hälsa. Vi har en åldrande befolkning och i en smart framtida stad så måste vi också vara väldigt smarta på hur vi tar hand om våra äldre. Vi vet att vi kommer jobba längre. Vi vet att vi kommer bli äldre och det är flera som kommer vara äldre än som kommer finansiera de äldre. Det är första gången i Sveriges historia som det är färre som ska finansiera för fler äldre. Så här måste vi också vara väldigt smarta. Det måste vara en väldigt stor del av en smart stad att kunna ta hand om en åldrande befolkning på ett vettigt sätt. Och här kan vi också digitalisera mycket. Hur vi kan få ut folk från vård i sjukhus till vård i hemmet och hjälpa anhöriga till exempel med vård i hemmet. Det här jobbar vi väldigt mycket med de frågorna. Sen har vi digitala hem och digitala företag. Som måste kunna samverka. Vi måste kunna vara smarta i företaget. Vi måste kunna vara smarta i hemmet. Och ett smart hem för mig är inte att min personliga information ligger på en server i USA. Mitt smarta hem ska jag ha kontroll på. Och jag ska veta att även när internet någon gång, Gud förbjude, är nere så ska mitt hem fortfarande vara smart. Det ska inte vara kallt, låst och dumt. Så att hur vi gör saker och ting, framförallt i hemmet, är otroligt viktigt. Att vi lagrar data under svensk lagstiftning. Att vi lagrar data på ett sätt som gör att vi kan kontrollera det över tid. Att det blir hållbart digitalt hanterat. Otroligt viktigt. Sen engagerar vi oss väldigt mycket i CSR-frågor. På barn på nätet, ni har sett våra hata-hat-kampanjer och sådana saker. Tillgång till sociala medier. Säkerställa att våra unga faktiskt kan ha ett sunt digitalt liv. Vi jobbar mycket med digitalt utanförskap och vi jobbar väldigt mycket med miljöfrågor. Så ni märker så är vi över hela kartbilden här. Över hela. Men vi jobbar väldigt mycket med det. Och det är lite grann där vi hittar Telia. Vi ser oss som samhällsbyggande och vi vill ta ett ansvar för det digitala framtida Sverige. Det vi också ser det är att när vi jobbar med de här olika typerna av initiativen som vi är involverade i. Vare sig det är rent vatten i Stockholm eller det handlar om att koppla upp Vallastaden nere i Linköping. Så handlar det om att vi bygger ofta väldigt små silos idag. Väldigt många fantastiska engagemang är igång. Men det blir silos. Uppkopplade parkeringsplatser i Stockholm är en silo. Det finns andra som vill ha tillgång till den informationen också. Det här digitala ekosystemet för tillgång till information blir väldigt viktigt för att det här ska bli riktigt bra framåt. Och hur åstadkommer man det? Det finns information som folk är villiga att betala för det är viktigt för mitt företag och den värdekedjan jag befinner mig i att ha tillgång till viss typ av information. Så det kommer att uppstå en marknad runt information, tror jag. Nu jobbar jag med strategi så att jag får ha en glaskula framåt här. Men det här har vi tagit till fasta på Telia också. Så vi ser en ny möjlighet också då för oss som nationell spelare att ta ett annat typ av ansvar. Att standardisera sättet vi samlar in information på. På Telia är vi ruskigt duktiga att jobba med standards. Och ruskigt duktiga på att jobba med stor skala och volym. Så vi ser att vi kan spela en roll här och skapa en nationell digital plattform för att kunna hantera data i volym. På ett säkert sätt.
och orkestrera data till den som behöver data på ett säkert sätt. På ett känt sätt. Vare sig det är öppen data eller data som man faktiskt kan ta betalt för. Här kan vi skapa nya ekosystem. Nya ekonomiska system. Det här är en roll som vi ser. Det här håller vi på att innovera runt just nu. Jag säger inte att det här är klart. Det är så att vi håller på att bygga det. Och vi samverkar väldigt mycket med olika aktörer i marknaden. Och jag kan bjuda in er allihopa att vara med i den här typen av dialoger. För det är jättespännande. Så att är ni intresserade av att förstå mera eller samverka med oss, så slå gärna med en signal. Det är en utsträckt hand där. Tack så bra. Stort tack. Jag inledde ju med den här lite samvetsfrågan, hur att vi i Sverige och Stockholm kanske ofta har en bild av att vi ligger extremt långt framme när det gäller digitalisering och så. Jag tänker ifrån ditt perspektiv, ni är verksamma i ganska många länder. Vad är din analys? Är vårt ibland höga självförtroende berättigat, eller vem kan vi lära ifrån? Jag tror att vi jobbar ju, Stockholms stad är en väldigt stor kund till oss, så vi jobbar väldigt nära Stockholms stad, och den ambitionen man har satt upp i Stockholm är ju magisk. Det är fantastiskt, och samtidigt kan man konstatera att det är väldigt många städer som har snarlika ambitioner, att många vill vara världens digitalaste stad, och det är också fantastiskt bra, för vi kan lära av varandra. Och det kokar väldigt mycket där ute. Vi är väldigt digitalt duktiga i Sverige. Vi är väldigt duktiga på att ta hand om ny teknik. Och vi är väldigt anpassningsbara som individer. Och det är det någonstans vi ska rida vidare på. Sen springer man ju på sådana här backspegelsfrågor lite här och var, så att säga. Så kan vi bli snabbare på att hantera de frågorna, så kommer vi nog få ännu mer drag under galoscherna. Faktiskt. Stort tack. Och du är också välkommen upp om en liten stund. Sista talaren här idag, Daniel Lindén, varsågod, kom upp. Du har startat ett företag som heter Tibber, som handlar om något, alltså nästan mest konkret idag. Vår elkonsumtion hemma hos oss själva. Stämmer. Och hur man kan förbättra den, förbilliga den kanske till och med. För så. Ungefär så. Du får berätta lite om den, varsågod. Absolut. Bilden jag har bakom mig är väl en aningens mörk bild. Men klimathotet är ju ett faktum. Jag skulle säga att energi är en av vår tids största utmaning vi har framför oss. Och vi har ju till viss del en skuld också, för att vi har producerat energi på ett icke-hållbart sätt under en relativt lång tid. Men det är också en ljus framtid. Ska vi se om jag får det att funka. Det gick bra. Därför att allt mer energi produceras från förnyelsebara källor, såsom vind och sol. Och det här växer med en explosionsartad takt runt om i världen. Det är faktiskt så att 10% av Sveriges energiproduktion kommer från vind och sol. Och det växer väldigt fort. Det har växt med över 30% år för år. Men i den här typen av nya energimarknader som skapas, så ställs också frågan, mitt hem och ditt hem, vilken typ av relation kommer den ha till den här marknaden? Och den här typen av energikällor, den är väldigt positiv ur ett miljöperspektiv. Men den är också en utmaning. Det vill säga att vi behöver vind och vi behöver sol för att vi faktiskt ska producera energi. Men vad händer det när det slutar blåsa? Jag heter alltså Daniel Lindén. Och jag har grundat ett bolag som heter Tibber. Och tillsammans med 8 matematiker och utvecklare, så skapar vi framtidens energimarknad. Vi har också starka finansiärer bakom oss som tror på vår idé. Och vårt mål är att göra ditt och mitt hem en del av den här transformationen till en grönare energimarknad. Om man pratar om specifikt hemmet, så ska jag säga att den smarta tekniken, den är på stark ingång. Våra hem blir allt mer smartare. Mer automatiserade, lär sig och hjälper i vardagen. Folk skaffar elbilar, börjar ladda hemma, vi får solceller på taket. Och det är just den här typen av förändringen som möjliggör att vi får mer och mer förnyelsebar energi in i energisystemet. Jag ska berätta lite grann hur det går till, och det är med den här tanken som vi har skapat Tibber och bygga den nya framtida energimarknaden. Vi vill koppla samman grön och billig energi med
ditt hem. Så att du kan köpa energi direkt från förnyelsebara mindre producenter. Det kan vara din granne som har solceller på sitt tak. Det kan vara förnyelsebara vindkraftverk i närheten eller vattenkraftverk. Vi kopplar upp ditt hem mot de här så du handlar om kontinuerligt. Vi själva har inget incitament att du ska förbruka mer energi. Så vi tar ingen avans på själva elen du köper genom det här ekosystemet. Och för att hjälpa dig på traven så har vi också utvecklat algoritmer och matematik för att förstå hur du använder din energi och på så sätt på ett enkelt sätt förklara för dig vart har energin gått till, hur effektivt är ditt hem och var finns det en besparingspotential. Och just det här är första steget. Det andra steget är att göra hemmen smartare med hjälp av smart ny teknik. Och man kan säga så att när ungefär som tunnelbanan här i Stockholm så har vi det väldigt trångt under vissa timmar när vi åker. Under vissa timmar så är det väldigt enkelt. Det är bara att kliva på och man får en sittplats. Lite på samma sätt fungerar även energibranschen. När vi har tillgång till förnyelsebar sol och vind eller när det finns goda tillfällen för att producera energi så är elen billig under dygnet. Under vissa timmar när det är väldigt ansträngt, när det är mycket trafik och när det inte finns lika mycket sol och vind, då är det svårare och då går elpriset upp ganska dramatiskt. Redan idag, med den typen av förnyelsebar energi vi har i systemet, så går elpriset upp och ner med över 30% under dygnet. Och med den här smarta tekniken, som jag har på skärmen här bakom, är smarta termostater som har kopplat till sin värmekälla. Och det är alltså andra delen för att få tillgång till huset att koppla upp sig mot den här gröna nya energimarknaden. Så att de här lär sig hur du använder energi. Men det är också en koppling till energimarknaden. Så när det finns tillgång till mycket energi, då värmer man hemmet. Och när det finns mindre tillgång och när elen är dyrt, då sparar man energi. Och på så sätt så kan vi möjliggöra att man får in mer och mer förnyelsebar energi. Därför att när omställningen från de här traditionella produktionssätterna som alltid producerar energi till den här typen av vindkraft och solkraft, då behöver konsumenten och behöver våra hem vara med och uppkopplad mot marknaden. Och det här är lönsamt redan idag. Den sista delen i resan, det är att alla som vill och kan ska koppla upp sina hem och producera sin egen energi. För då blir det här riktigt kraftfullt. För då är du inte bara konsument längre, helt plötsligt blir du en producent. Och om du får ett överskott, då har du möjlighet att sälja det till dina grannar eller folk runt omkring. Och på så sätt skapar vi ett ekosystem som kan hantera mer och mer förnyelsebar energi. Och vi gör en omställning av grön energi snabbare. Det är enkelt att komma igång. Man laddar ner vår app, Tibber, från App Store eller Google Play. Och på så sätt kan man bli en del av framtidens energimarknad redan idag. Tack! Stort tack! Du antydde för mig när vi pratade i telefonen att man pratar ofta om så här, man ska ha diskmaskinen på rätt tid eller tvättmaskinen och så här. Men det sa du ungefär att det spelar ingen roll. Är det så? Jag tror det att när man pratar om det här, det är ett väldigt tydligt visuellt case man har framför sig. Om jag kör diskmaskinen på natten så sparar jag väldigt mycket pengar och det är ett bra case. Men de facto är det ju så att 60-80% av energiåtgången i vanliga hus är ju uppvärmning. Och diskmaskinen drar väldigt, väldigt lite i jämförelse. Och det är också väldigt obekvämt att ändra sin livsstil. Det vill säga att jag ska börja tänka på att jag inte får tvätta nu. Och jag måste diska på en annan tidpunkt etc. Medan till exempel uppvärmningen är en jättebra fråga. Därför att den behöver inte alltid värmas. Alltså man kan använda huset som ett typ av batteri kan man säga. Och på så sätt behöver man inte värma kontinuerligt. Utan man värmer när det är som mest effektivt. Och det är därför jag fokuserar på just den frågan. Hörrni, alla ni som har... Du får en applåd igen. Tack. Alla ni som har talat nu är välkomna upp på scenen igen. Vi har inte tillräckligt många myggor utan vi kommer också utrusta er med lite handmickar. Medan Karin, du får en där. Medan ni kommer upp här så har jag en fråga till dig Karin. Nu har ju många varit inne på så här, politiker måste vara snabbare när det gäller att dela ut dispenser och det ena med det andra. Och det där är ju någonting man ofta hör samtidigt som om man är en stackars politiker, då måste man ju liksom ha majoritet för det man tycker och det måste vara följa lagen och det måste vara rättssäkert och sådär. Hur får man ihop den där ekvationen? Kan man vara snabb, rättssäker på samma gång?
Oj, vilken marig fråga. Men det är väl klart att ambitionen finns ju alltid att vara både snabb och rättssäker naturligtvis. Men vi har ju alltid en målsättning att följa lagstiftningen. Men det handlar om är ju att hela tiden trycka på lagstiftningen. Och att när man ser problem dyka upp, kanske redan i innovationsskedet, att oj, den här superbra idén som vi har, den kommer inte vi kunna förverkliga om den här lagen finns kvar. Då måste man ju liksom direkt också kontakta lagstiftarna, politiken på riksnivå. Du är tillräckligt med sådana kontakter ifrån ungefär de här företagen vi har sett nu eller andra, känner du? Alltså både och, för att en del kan ju känna en onödig distans till politiken och tro att liksom så här, man ska inte störa och man ska inte, det här kommer de inte bry sig om, men det är snarare tvärtom. Jag kan ju bara uppmana er att liksom hela tiden kontakta politiken, för att det är jättebra att få in input, för det är ju när vi jobbar tillsammans som vi också får reda på vad som är problem. Har ni några frågor till varandra, tänkte jag fråga innan vi öppnar upp för publikfrågor? Karin, har du någon fråga till de här? Kände du till allting redan? Lite kände jag nog till det mesta. Det var väl Tibber där som stack ut lite. Nej, jag har inga direkta frågor. Jag tycker ni gjorde fantastiska föredragningar. Men vi har ju en engagerad publik här, så jag antar att ni har några frågor att ställa framöver. Frågan är fri. Ja, varsågod. Säg vad du heter. Jag är en journalist i realtid. Den här techgården, var är det den ska ligga någonstans? Techfritidsgård. Okej, vi måste ska köpa fler mikrofoner. Ja, ni får investera i det. Jo, techgården kommer lokaliseras i Kista och det är ett samarbete. Nej, Tensta. Nu får jag teatervisningar, jag börjar hos sekreteraren. I Tensta, sorry. I Tensta ska techgården lokaliseras och det är ett samarbete med näringslivet. Det är invigning i nästa månad. Och när det gäller, jag såg en rapport från EU-kommissionen tidigare i våras här som handlade om hur digitaliserade EUs medlemsstater är. Då hamnar ju Sverige bra till generellt sett, ganska bra i alla fall. Men framförallt för att företag och medborgare har en väldigt hög digital närvaro. När det gäller tjänster till det offentliga tjänstet till medborgarna så hamnar vi bara på 8:e plats, tror jag. Det var långt efter länder som Finland eller Estland. Eller så här. Det är inte bara riktat till dig, Karin, men liksom, vad är er analys av hur kan det ha blivit så? Sampo, du kan också kanske svara på det. In transportation, that's a big area. And I would really argue as a businessman that the biggest innovations actually happen in regulation and city regulation and government regulation, because it's those are areas where a company cannot do it themselves. It's like why I said that it needs political leadership, willingness to push for this. It's just like the marketplace as a concept, you know. Now we're in a situation where you have all kinds of fruit stands all around the city, all going wild, and then you try to follow up with regulation, whereas the right way would be to, the market vision should be owned by you, not by me. And that means that you need to have the actual marketplace just like the physical one, saying that, look, we made these, we laid the bricks, we did all of this, now it's good for businesses to come in. That's kind of all I wish and hope for all of this, is to have innovation on that end. It does take political leadership and sort of vision for it. Birmingham was really good, for example, in that one. And the Birmingham? Pretty easy. They came after a meeting like this, they came to me and they said, it's Sampo, we like this idea for city council, we'd love to push this, but we have no money. And I said, yes, that's perfect. All you have to do is bring the players like DriveNow and SL here and players like that around the same table. And if the ecosystem is willing, they had two guys that actually pushed for this and we had a joint timetable and it was pretty easy starting investing in that type of thing. So it was a vision that they want to stay out, but they want to facilitate and help. That was perfect. Någon mer publikfråga? Annars har jag massor med frågor själv. Längst bak där naturligtvis. Nu tar vi den här. Finns det någon som... Nej, nej. Jag gör detta själv. Varsågod. Du kan presentera dig också. Oskar Bäckstedt heter jag, från Atea. Jag har en fråga till Telia. Då. Den här nationella plattformen som ni pratar om, eller som du pratar om. Ser du att det behövs någonting i form av standardisering och open source och så vidare, eller är det någonting som man kan ta fram på annat sätt?
Alltså, som jag inledde och sa, det här är någonting vi håller på att innovera runt och titta på hur det ska se ut framåt. Då. Och öppenheten och standardiseringen är helt avgörande för att det ska vara känt för alla hur man gränssnittar mot en sån här plattform och vad man får ut av den. Exakt hur vi bygger den tekniskt sett, ingen aning faktiskt. Det finns andra som är bättre att svara på än vad jag är. Jag hade säkert hittat på något bra, men det hade inte varit rätt. Ytterligare frågor? Ja, Gabriel. Gabriel Sundqvist heter jag. Jag kommer från ett företag som heter Pronto som är med digital kommunikation. Jag har en fråga mest till Karin, tror jag. Finns det en risk för utanförskap när man kopplar upp städerna mer? Man nästan förutsätter att människor ska vara så himla uppkopplade och använda alla de här tjänsterna. Just det, både kopplat till ålder och annat. Och det var lite vad jag var inne på i presentationen, att det handlar ju om att medborgarna kommer i kontakt med alla digitala tjänster. Då exemplifierade jag hem-PC som vi hade i Sverige väldigt brett. Och det är klart att vi har ju en äldre befolkning som inte har varit vana dataanvändare, där det i vissa lägen hålls kurser naturligtvis, men att man inte är inne i systemen. Det kommer ju vara ett övergående problem. Men sen handlar det ju också om att kunna köpa utrustningen och ladda ner alla appar och vara i kontakt med det. Jag förutsätter, det jobbar vi väldigt mycket med GSIT i skolorna, att vi hela tiden säkerställer att det ska finnas bra. Så att det är ju ett ansvar som politiker naturligtvis, att säkerställa att det inte blir ett digitalt utanförskap, utan att man kommer komma i kontakt med tekniken så att säga. En naturlig följdfråga på det rör ju som sagt virusattacker över hela världen just nu. Stor diskussion om integritet. Hur mycket jobbar ni med det, som ni handhar ändå ganska mycket personlig data och sådär? Hur stor prioritet är det för Stockholms stad? Säkerhetsfrågorna är ju en stor prioritet. Innan jag blev heltidspolitiker, jag har varit politiker ganska länge, men då jobbar jag på HP. Och när man blir anställd på HP, då får man liksom en datamaskin. En dator. Och så ansvarar man för den helt och fullt själv. När man kommer till Stockholms stad, då får man en datamaskin som är helt låst och man kan inte göra någonting. Liksom. Man kan inte sätta in ett Spotify-konto, man kan inte göra någonting. De här skilda värdena är ju ganska utmanande. Och det är klart att säkerheten är ju hög då i Stockholms kommun, men den är ju inte särskilt användarvänlig och den leder ju inte till att medarbetarna blir bättre och bättre på IT-teknik. Utan ska vi ha ett program, då ska det skickas till Göteborg och så ska det paketeras och så kommer det förhoppningsvis in efter en ansenlig summa pengar. Men så att det är klart att man ska ju, alltså jag anser ju att man ska ha en arbetsmiljö för medarbetarna där man också ansvarar för tekniken. Där man faktiskt får en tjänstetelefon och en tjänstedator och man ansvarar för den fullt ut. Sen om den liksom kraschar eller någonting, då finns det ett base-program som man liksom, ja, tar in igen, men att man också uppmuntrar medarbetarna att testa, komma vidare. Magnus, bara, måste det vara så här? Finnas den här tråkiga motsättningen mellan å ena sidan kul och flexibilitet och ladda ner vad du vill och å andra sidan en väldigt låst myndighetsliknande miljö? Så, nej, jag tror inte det. Jag tror att det, en trend vi har sett under många år, det är ju bring your own, att man tar med sina egen personliga telefon eller PC till jobbet då. Och sen så säkrar en IT-avdelning upp den och att den datan som faktiskt tillhör företaget eller verksamheten är säkrad. Det är ett sätt att se på saker och ting och det är väldigt många företag som har anammat den inställningen då. Men jag menar, det där är ju de policyerna som man vill ha och väldigt många företag har ju just beroendet av enkelhet och tillgänglighet och att man vill använda sin utrustning på mer än ett sätt. Det beror lite gärna på. Det finns ju bra sätt och det finns dåliga sätt. Den trenden vi ser i marknaden, det är ju att mer och mer blir tjänst. Och att man inte vill äga själv. Man vill ha tillgång till funktionen PC, funktionen mobil. Och den ska vara flexibel i affärsmodellen. Funktionen bil. Eller funktionen bil. Så då blir affärsmodellen och vi brukar prata om ROI, ROI och risk. Return of experience, return of investment och risk. Det är de tre faktorerna som man vill förhålla sig till när man köper IT som tjänst. Och return of experience är väl det som får mer och mer liksom, blir viktigare och viktigare för företagen för att man vill ha effektnyttan av
det man faktiskt investerar i. Så trenden är väl, tycker jag, ganska uppenbart att man går mot IT som tjänst mera. Vilket ställer ännu mer tryck på våra tjänster, självklart. Vi ska snart avsluta. Jag tänkte bara att ni fem, alla väldigt, väldigt kort, ska få önska er en tjänst som vore möjlig med dagens teknik, men som inte finns och som skulle förbättra livet för stockholmarna. Du får börja, Magnus. Jag gillar ju idén med sharing economy. Jag gillar idén med att man inte flyttar massa. Att jag själv sitter och åker i en bil på 1,5 ton till jobbet varje dag känns korkat faktiskt. Du gillar egentligen? Jag gillar verkligen den inställningen och att man inte ska äga allting man nyttjar. Jag gillar det. Johan? Jag har tänkt igenom det allt för länge då. Du fick 45 sekunder. Men jag såg en intressant tjänst som Airbnb för parkeringsplatser. Egentligen rakt upp och ner. Använder sin egen eller någon annan. Och tar man väl bilen så vill man ju inte lägga tiden på att leta efter en plats. Och jag tänker att det är många företag som har väldigt mycket outnyttjad parkeringsyta nattetid till exempel. Man helt enkelt byter parkeringsplatsen. Ja, eller precis, utnyttjar den landytan som vi faktiskt har på ett bättre sätt. Mm. Bra. Daniel, du behöver ingen... Du har redan mikrofon. Så här att när man åker tunnelbana till exempel så har vi nu satt flat rate på allting. Man ska liksom åka samma pris överallt och så vidare. Men de som nyttjar tunnelbanan på de tidpunkterna där det är relativt där det finns mycket plats så borde det egentligen vara billigare. Alltså vi borde kunna prissätta det på ett sånt sätt så att man faktiskt kunde nyttja den på bättre sätt. För mig som åker tunnelbana, det är sjukt trångt på morgonen när man ska åka. När man står i slussen och trycker sig in bland andra svettiga människor. Hade man kunnat lagt det lite senare så hade vi kanske kunnat fått mycket mer kapacitet i tunnelbanan och kunnat flytta folks beteende under dygnet. Differentierat kollektivtrafik, det var intressant. Sampo? Your own service, of course. Of course. In spite of that, I would love to, as someone who's been around here now today, I'd love to have roaming. I mean, why on earth do I have to take another app or go to these places to find tickets and all of these? But one thing I would really love is pre-register parking or parking that with an API, any of us app developers could just pick up and it would be roadside parking that's booked. Bookable, because it would take away up to 30% off the inner city transportation just like that. Pretty easy thing, but nobody's done it. Karin, någon av de här eller någon helt annan sak? Ja, jag tycker det här var fantastiska idéer. Det är någonting som vi kämpar med just nu, det är att vi vill öppna upp fler lokaler, alltså skollokaler till föreningslivet, idrottslokaler till idrottsföreningar och sånt där. Då stöter vi på patrull när det gäller låssystem, när det gäller kameraövervakning och de här delarna. Och där skulle jag ju vilja komma framåt mycket, mycket fortare, men min ambition är att bli klar inom ett år i alla fall. Då är det också val faktiskt av en händelse. Under den här mandatperioden. Det är bra. Hörrni, stort tack för att ni kom hit idag. Väldigt roligt att höra era idéer och tankar. Och stort tack. En varm applåd tycker jag till alla talare. Tack så hemskt mycket.